Det är arbetsgivarens ansvar att erbjuda dig företagshälsovård enligt kollektivavtal och lag. Men det är också ditt ansvar att sköta om dig själv och ta hand om din egna hälsokontroll under dina omständigheter. Gå på hälsovårdsundersökningarna när de erbjuds är jätteviktigt. Då får vi reda på status på din kropp och alltihopa, hur du mår och den biten, vilket jag tycker är jätteviktigt. Du ska ju hålla hela livet ut, pensionsåldern flyttas fram, så det vill till att ta vara på sin kropp, ta hand om dig och använda som sagt hjälpmedel. Så fort du upptäcker att någonting är dåligt med kroppen så sök gärna vård för detta och prata med din närmsta chef om detta, att du behöver komma på en hälsokontroll för att kolla eventuella skador.